Ni hörde mig rätt här. Idag så ska vi kampa här i Roblox och... mår du bra? Hur som helst, hörni, vi har i alla fall tänkt att kampa här i Roblox och vi spelar ett spel just nu som heter Backpacking. Men då tänker jag i alla fall så här, ni ser ju här, han här har tagit en bil som han antagligen ska åka iväg i snart. Så då tänker jag göra samma sak här, för att vi vill få lite så här... med distans ifrån så här stället här som vi började i. Oj, och när det redan börjar kampa folk här så här pass i början. Och de har ju... den här campingplatsen är ju gigantisk. Jag vet inte riktigt hur stor min är, men jag tror inte den är så stor i alla fall. Så medan vi åker här så kanske det kan vara ganska smart att så här, kolla på kartan och se liksom vart vi vill åka och sånt och kampa på. Så jag tänker så här, vi tar och parkerar försiktigt här på sidan för att vi vill inte stanna i vägen här. Man måste följa trafikreglerna, hörni. Så då slår vi upp kartan här nu och vi är alltså där vart den röda pricken är och vart vi vill åka. Alltså jag tänker så här, vi kan börja åka till Lakes här för det verkar vara ett riktigt intressant område med så här, ja men en sjö är liksom, så vi kan åka dit och kolla. Okej, så om jag tänker rätt så kör vi fel håll i rondellen här. Ja precis, och här, The Lakes, så åker vi upp här. Det ska alltså vara en sjö. Och wow, lite dålig mark kanske. Ja, här allsammans är känn som jag snackade om. Så då kan vi kolla liksom så här runt känn här bara och se liksom om man kan göra något speciellt. Och det verkar även vara folk som har tappat sina fiskeflöten. Det är ett fiskeflöte där och ett fiskeflöte där borta. Jag tycker väl att vi också kan ta och fiska lite grann. Bara inte vi nu tappar vårt flöte som de andra där verkar ha gjort. Okej, det bubblar där. Kanske vi ska kasta ut vårt flöte. Och då får vi hoppas nu på att fisken den nappar liksom. För att vi vill gärna få napp så att, så att vi kan laga lite mat liksom. Det vore ju ganska bra va. Bubblorna är ju fortfarande kvar där och åker lite runt om flötet. Men jag vet inte, vi kanske gör någonting fel. Och ni skriver jättegärna i kommentarerna om ni vet hur man fiskar. Men nu tänker jag så här. Jag tror att det nämligen snart kanske kan bli natt. Så jag tänker så här att vi ska hitta en rejäl campingplats liksom för oss att slå upp vårt tält på. Så det har nu börjat regna här extremt mycket. Och det har även börjat bli natt här tyvärr, så vi måste nu verkligen hitta ett bra ställe som vi kan campa på. Nej! Det där gick bra tror jag. Okej, nu är det en annan här också som är lite vilse här i skogen här. Och här vill vi inte köra ner. Där vill vi definitivt inte köra ner. Det finns ett hus där, hörni. Det finns ett hus här. Vi måste verkligen ta skydd nu. Den här personen hoppade också av och ska antagligen ta skydd här i huset. Okej, regnet verkar nu i alla fall ha slutat som tur är. Men frågan är om vi kan ta kampa här inne. Vi kan vara här inne i husen alltså. Vi kan vara här inne i husen. Och oj gud så mysigt där. Det är sådana här stearinljus här och det fortsätter bara uppåt och uppåt. Det här är väl, ja det här är typ vinden eller vad man nu ska kalla det. Och här finns även en brasa som vi kan ta och värma oss vid. Det behövs verkligen efter den där regnstormen som precis kom. Men oj hörni, vilket lyxhus. Det finns ju till och med en balkong här. Jag trodde det här skulle vara ett ganska så... dåligt hus, men liksom det här är ju jättefint. Finns till och med en säng här då. Så, men vi har ju som sagt nu kommit hit i alla fall för att kampa, vilket är det vi ska göra också. Och nu blev det jättemörkt här då. Oj, men frågan är om vi ska stoppa upp tältet lite grann in i skogen här då. Det här borde väl bli en jättebra plats tänker jag att stoppa upp vårt tält på liksom. Då tar vi vårt tält här och vi kan ta och stoppa upp det ungefär. Vi roterar det lite till. Så här vill jag ha tältet här. Nu kan vi även ta lite till saker. Vi kan ta och stoppa upp en skylt här så att man liksom vet att det är min campingplats här och ingen annans. Så ingen campingplats är komplett utan en lägereld, så jag vill inte stoppa den för nära tältet. Då kanske det råkar brinna upp, men vi kan stoppa den ungefär typ
här borde bli jättebra, va? Så nu har vi eld här också så att vi inte fryser ihjäl under natten. Och så kanske även lockar ifrån sig rovdjur. Alltså så att de inte kommer hit typ och ja, börjar nafsa på mig. Oh, hörrni, det finns en grotta här. Okej. Jag tänker vi kan ta kolla den sen. Vi ska bara göra klart vår campingplats här. Bord här ska vi ha såklart. Vi behöver ju någonstans ha att äta. Det ser ut här, sådär. Och även en stol som vi måste rotera. Den ser ut där. Och så kan vi även ta ut en till stol här. Sådär. Och den kan vi ju soppa mitt emot här. Även fast att vi bara är en person här. Så visst, vi kanske får liksom sådär sällskap här. Det kanske vi får. Så vi behöver nu en sovsäck. Och allting här kostar marshmallows. Vilket jag tycker är riktigt, riktigt intressant. Och en jättebra valuta faktiskt för ett campingspel. Madrass, här finns det liksom. Här så kan vi köpa en sovsäck för 125 marshmallows. Ja, då kan vi väl utforska grottan här och okej, tur, det verkar vara sån här fackla och sånt här. Annars så hade jag nog inte vågat gå ner här. Okej, vart leder det här tror ni? Vart leder det här? Vad är det här? Va? Okej, det här verkar ju vara någon parkering, va? Eller? Jag trodde det här var något sånt här jättefarligt sådär ställe liksom, men det verkar... Vad mörkt det är, hörde. Det verkar ju leda ut till någon väg här. Okej. Jag trodde bara det var en sån här hemsökt, övergiven grotta liksom. Men det verkar vara en väg här. Det är till och med en bil där som har kört ner i diket. Okej, men då är det ju lugnt nu, va? Jag blev lite rädd här för att sova liksom. Så att, för jag trodde det här stället var hemsökt. Men som tur är så är inte det. Det är bara en parkering som har en liten skum utgång här. Ah, solen skiner och det är riktigt fint här. Wow, vänta, vad är det där för något? Ringar i luften. Vi har fått 62 av 100 marshmallows. Då kan vi i alla fall få mer valuta, tror jag. Jep, det fick vi. Då packar vi upp den här då. Ja, vi tar och packar ihop allting nu bara. Sådär, och vi får inte heller glömma den här. Sådär, vart lämnade vi bilen nu igen då? Ah, just det, det finns ett garage nere som vi kan ta och spana en ny bil på, tror jag. Hörrni, det är en björn där, hörrni. Det är en björn där. Va? Det där visste jag inte att det fanns, hörrni. Det är en björn där nere. Bara inte det här är vägen ner vart det björnen var. Jag tror att det är. Oh, där är björnen. Wow, okej, Dave, ja, spa? Finns ett spa här, då? Är det in hit eller dit? Jag tror att det är in hit. Åh nej, den här björnen verkar vilja attackera mig. Vi tar bara åka härifrån snabbt. Jag tror inte att den kan röra i mig så länge jag sitter i min bil. Och så åker vi upp här för den här och... Här är spaet alltså. Kanske inte de finaste omständigheterna då det regnar, men... Det verkar vara fint här uppe ändå. Oh, vi fick 50 marshmallows från den här kistan. Intressant, intressant. Då antar jag väl att vi kan få 50 marshmallows från den här också. Yes, det bara öka på våra marshmallows nu. Finns det några fler kister här, Matro? Finns det några fler kister? Oh, finns det en ruschelkana här? Men vi kan kolla först liksom om det finns något mer här uppe. Jag har hittat en kista här, hörni. Jag har hittat en kista här, men jag är inte säker på hur vi kommer upp här. Så den får nog vara kvar där tills vidare. Det finns en bastu här också. Jag hade gärna velat ha bastu här nu. Det vore jätteskönt. Wow, vad mysigt det är här inne. Och fönstren här är helt igenimmade också. Okej, vi kan ta och sätta oss här och ta det lugnt i bastun här nu. Oj, vad skönt det här är alltså. Ja, det här blev jättevarmt nu. Det här blev jättevarmt. Jag håller på att svimma av värme nu. Så jag tänker så här. Vi tar och åker ner här för ruschelkanan ner i förhoppningsvis kallt vatten. Och vi åker... Okej, det här verkar inte vara så skönt. Vi åker på mage och rygg och allting i ruschelkanan. Oj, här finns en lekplats också. Alltså, den här resorten, eller vad det är som vi kom till. Typ parken tror jag det hette. Riktigt coolt ställe i alla fall. Finns ju jättemycket saker och sånt. Där bort finns även en grotta som
Jag är inte säker på vart den leder till. Det kanske är en tunnel nämligen också. Men detta var i alla fall allt för vår campingtur här i Roblox Backpacking. Så om ni gillade videon, glöm ej bort att prenumerera och slå på notisklockan, så ses vi i nästa video. Hej då!